En dag så blev det tyst här och då hade pandemin slagit klorna i Sverige. Och vi hade ingenting att göra, så vi ställde om hela vår verksamhet till att göra skyddsrockar och skyddsvisir. Det här bordet kan producera 500 skyddsrockar per dag. Och med alla de enheter som levererades till regioner och kommuner så tillverkades det över 450 000 skyddsrockar på det här sättet. Sammantaget så blev det här otroligt bra för företaget. Vi stängde liksom inte ner, utan vi gjorde bara andra saker.